Hej och varmt välkomna till Heja-studion tillsammans för våra olympier. Imorgon tisdag den 27 juli så inleder seglaren Max Salminen sitt OS-äventyr. Max som tog OS-guld i starbåt i London 2012 och blev sexa i finnjolle 2016. På lördag 31 juli så inleder också fälttävlanslaget med Sara Algotsson Ostholt sitt OS-äventyr. Under ett drygt halvår så har vi haft möjlighet att följa både Max och Sara i Svenska Spels och Sveriges Olympiska Kommittés gemensamma webbserie Tillsammans till OS i Tokyo. Och också i dokumentärserien Drömmen om guld som går att se på Discovery+. Inför mästerskapet nu så fick vi ett snack med Sara och Max. Varmt välkomna Max och Sara. Tackar. Det finns ju några frågor som såklart väldigt, väldigt många vill ha svar på. En är ju det här faktumet att ni inte kommer ha någon publik på plats. Men istället kommer ni då ha den svenska OS-flaggan med 1000 supportrar med er som är med och stödjer er på så sätt. Vad betyder det här stödet hemifrån när ni, som i det här läget nu, inte kan ha någon publik på plats? Vad säger du, Max? Ja, men det är en jättebra påminnare om att det finns många där hemma som hejar. För att det har liksom inte byggts upp någon OS-bubbla här riktigt ännu. Och jag får hoppas att det blir lite mer under själva tävlingsdagarna. Men det känns väldigt ensamt på hamnen nu. Det känns jättebra att ha det stöd med sig. Ja, men verkligen. Och Sara, för dig då, publikens stöd, hur känner du? Ja, jag tycker idén här med flaggan, med alla svenskar som är med liksom på flaggan, det tycker jag är en fantastiskt bra idé. Sen är det klart att ett OS utan åskådare tycker jag är väldigt tråkigt, måste jag säga. Som det till exempel när vi var i London och till och med på vår dressyrdag som kanske är lite långtråkig var det till och med publik. Men vi brukar ha under terrängdagen är det ju fullt med publik och man rider ju fram under folkets jubel. Och det är ju fantastiskt måste jag säga att få göra det och också under hoppdagen sista dagen. Men man får ju ta det efter omständigheterna som är och... Vi får liksom hoppas att alla sitter bakom tv-rutorna och håller tummarna och hejar på oss att lyfta oss på det sättet. Vi har frågat svenska folket i en Novus-undersökning hur många medaljer som man tror att Sverige kommer ta. Och det verkar vara ganska tydligt att det är 7 medaljer som Sverige tar i OS, i alla fall då om svenska folket får säga sitt. Vad tror ni själva? Hur många medaljer blir det, Max? Jag tror det blir fler än 7. Mm. Visst är målsättningen också fler än 7? Målsättningen för nästa gång är 8, precis. Ja, men precis. Ja, och jag tror på det. Det känns väldigt starkt i OS-laget. Så jag säger plus 7. Så kanske 8 då. 8-9. Ja. Vågar du säga några idrotter också? Är det aktiva till och med? Ja, men friidrott, det tänker jag. Det ser väldigt bra ut i både stål och Duplantis. Sen så hoppas jag ju stenhårt på handbollslagen. Och sen så hoppas jag såklart också på oss seglare. Att vi skulle kunna vaska fram lite med medaljer hos oss också. Mm. Och fälttävlan? Ja, såklart. Såklart. Sara, vad tror du då? Har du några tankar? Ja, men det får vi väl hoppas på att minst blir 7 medaljer och då får vi väl dra till med 9 medaljer. Vi hoppas ju såklart att vi svenska truppen är så stark nu och väl förberedda inför Tokyo så vi hoppas på 9 medaljer. Mm. Tycker jag. Och ja, men det är som sagt friidrotten är ju stark. Simningen hoppas vi på också och seglingen. Sen får vi hoppas på svenska fotbollsdamerna att de smäller till med en medalj också, eller? Ja, det får vi verkligen hoppas. Kommer ni ha möjlighet att följa några andra idrotter på plats, tror ni? Max?
Nej, och det är ju synd. Och tidigare har man ju varit så bortskämd att man har kunnat till och med gå och se vissa event live. Och det kommer ju man absolut inte få nu. Man vill ju verkligen inte att vi blandar oss för mycket. Vi är aktiva heller. Så det är ju tyvärr ett stort element som jag tycker är otroligt häftigt med OS som kommer att försvinna då. Men vi kommer ju såklart följa så mycket som möjligt på TV, tänker jag. Mm. Sara, vad ser du mest fram emot att följa? Ja, det är samma sak. Jag hade såklart hoppats på att vi skulle få lov att besöka lite andra arenor också. Nu när det inte är för publik så tänkte jag kanske att man kunde ändå få komma in som aktiv. Men det verkar ju vara väldigt svårt. Så att det är lite synd. Det är alltid kul att följa andra idrottsgrenar på plats live när man har kanske någon dag över. Men vi får följa det som sagt via media och följa det på så sätt. Så, ja. Ni har båda varsin OS-medalj sedan tidigare. Från London 2012 har du ett guld, Max, och Sara har ett silver. Om det blir medalj igen för er, vad lovar ni att göra då? Max? Jag brukar belöna mig själv med någon fin present till mig själv. Så det kan jag ju lova att jag gör. Det skulle verkligen kröna den här seglingsresan. Alltså, och verkligen runda av. Tyvärr ser det ju tyvärr ut som att de har ändrat i programmet med båtarna så att det blir svårare för mig att fortsätta. Så att det känns lite som att klockan tickar för mig. Så att det kan vara nu eller aldrig, tyvärr. Så att det skulle vara otroligt häftigt. Mm. Och jag tror också att det att ha en medalj sedan tidigare ger en verkligen ytterligare respekt för OS-medaljer. Hur otroligt svåruppnått det är och hur allting ska kunna stämma. Så att det, i min värld så är det absolut största man kan åstadkomma som idrottare. Den här presenten som du då ska ge till dig själv, har du spanat ut någonting? Jag har lovat mig själv en cykel. En cykel. Får vi hoppas att du kommer få köpa en sån till dig själv också? Mm. Sara, vad vill du göra om du vinner? Eller ta medalj? Ja, vad jag vill göra? Jag vill bli hyllad av svenska folket. Det hade varit härligt. Får vi se. Man får ställa upp på någonting tillbaka till alla som har hjälpt mig. Och bjuda in på stor fest på gården hemma. Det är ju som sagt fantastiskt stort och man tänker det, ja, man tagit en medalj, om vi jobbar lite extra de kommande 4 åren så kommer man ta en ädlare valör, men så lätt är det ju faktiskt inte att ta en medalj, utan allting måste stämma just den dagen, de dagarna, och man får vara otroligt glad och nöjd med den medalj man har fått. För att det som sagt händer inte så ofta. Och jag tycker också det är bland det absolut största inom idrotten vad man kan göra. Så att, men då blir det stor fest hemma på gården. Där jag bjuder in alla som vill komma. Om det blir medalj. Ja, då ser vi fram emot att få en inbjudan helt enkelt. Ja. Hörrni, stort tack för att ni var med här i Heja-studion och stort lycka till i Japan. Det kommer bli fantastiskt roligt att följa er. Tack så mycket. Max Salminen går alltså in och börjar tävla imorgon tisdag medan Sara Algotsson Ostholt börjar på lördag. Och ni ser såklart allt i Discoverys kanaler. Svenska Spel erbjuder såklart också odds på både Max och Saras insatser. Och så här, inför OS så är Max odds på guld satt till 15 gånger pengarna. Medan oddsen för att han tar en medalj ligger på 3,75. Uppdaterade odds finns hela tiden på Svenska Spel Sport och Casinos sajt.
Den 4 till 6 augusti kommer vi att fira alla olympier genom en olympiafestival på Stockholms stadion. Det kommer vara aktiviteter för hela familjen och många av de olympier som har varit i Japan kommer att komma dit och bli hyllade av svenska folket. Heja studion tillsammans för våra olympier kommer att sända live därifrån. Och har du själv inte möjlighet att vara på plats på stadion så har du alla möjligheter att se de här sändningarna i Olympia-appen. Som såklart går att ladda ner på både Google Play och App Store. Stort tack för att ni tittade. Vi ses snart igen.